jag är custom. Åh, oh, vänta, här kan jag gå in och göra saker. Ball shape. Ni kan inte göra någonting, för det är jag som kör. Crack shape. Fan. Oh, men Oskar, jag streamar ditt jävla moggo. Är det min tur? Du får köra många gånger du vill, tror jag. Boom! Tjack, jävla. Jävlar, du är dålig. Jag köttar det, för jag trodde att det var såhär först. Kör, Tommy. Fan! Lol. Käften! Ha! Du är krem, eller? Du är så dålig. Oh! Kolla den här, då. Vart ska vi, då? Vi ska ner dit, okej. Medic. Oj, shit, hej med. Thank you. Åh, oh, det är... Du puttar in honom, puttar in honom! Jag är sämst! Jag borde ha anat något. Nice. Oh, holy one! Nej. Ja, oh, ditt lilla anus. Kom igen, ner då. Nej, men vad fan. Helvete, fan, det är inte... Melly är fan lite sämre än mig bara. Oj. Fuck it, bara all in. Jävlar, det gick inget bra. Fan, den skopar ju tillbaks mig. Fan. Disconnected or kicked from current game. Jonas, varför kickar du mig? Join. Full power. Jo, jag är...